Det har varit en Eva-hytt. Ösa Eva. Och sen är det en Eva-motor in. Och sen är det en Movikran. Och sen i grunden är det en Minrunet 678 chassi. Och det är ett bra chassi. Och sen går det bandan runt om då, så att det var råka där, det är bra blött. Vi körde mycket där det var löst och så. Och ja, det fanns ju inga bra grejer tyckte jag som man kunde köpa och köra med. Då tänkte jag bygger den själv. Eller bygger den själv. Det var en firma som hjälpte mig att bygga som jag tog kontakt med. Men det var mina idéer. Det har gått 11 000 timmar nu. Och visst har det varit lite krångel ibland, men det är mest elfel. Men annars funkar det. Nu har han tappat på 400 sitter på han. Och jag gillar det här stenmatarna för att det är enkla grejer. Billigt och man kan laga själv. Ja, stolen inne, det är en sån här som håller, ja, han sitter ju upprätt jämnt. Det är Bruns uppfinning det där. En sån har jag satt i. Eller det satt i när vi byggde den. Jag köpte brunetten 83 och den kostade 630 000 då. Sen gick man som skotare, jag tror det var 2 år. Sen var det bas på Stora som tyckte jag skulle köpa en skördare. Men det ville inte jag, men jag funderade på det där i alla fall. Men då köpte jag en stenmatare och satt på den här skotaren. Och det var en Tapio 250 tror jag hette. Och då kortade jag kärran och sen kör du på det viset. Vi manuellfällde och fällde inte vägen och så. Det var ju jävligt bra det vi gjorde. Ja, så körde jag sådär några år. Och sen gick han som markberedare. Jag gjorde om att det är markberedare. Och det var sådana fläck. Så river fläckar. Och sen så brann skotaren upp för mig. Och då gjorde jag om den här markberedaren till skotare igen sen. Och nu är han skotare. Timmar åt dagen och fungerar jävligt bra. Och jag har aldrig öppnat motorn på honom. Det är helt suveränt.